Så tjena upp och välkomna till en ny video på min kanal. Och ja, då ska vi bara så, eller då kan ni börja med då att prenumerera, gå ner och likea videon och ja, lägga någon fin kommentar eller någonting. Så kör vi. Vi kan börja med då att vi måste hitta ett jobb att göra, så vi går in på snabbjobb. Och så just nu, vart är vi någonstans? Vi är i Amsterdam. Då bara gör vi så här att vi går in så, och så går vi in på Amsterdam och så kollar vi vilka jobb det finns här. Det finns några stycken. Den här är 700 km lång. Vi tar en inte jättelång. Vi kan ta 211, den här kan vi ta. Den, hur mycket får vi? 37 000. Den här kan vi ta. Då kan vi start. Så kör vi ut här. Så ska vi sätta på. Det kommer. Och jag glömde en bänkers. Så här, om ni vill hellre se så här spelvideos hellre än typ sketch och kortfilmer, ni kan gärna skriva vad ni hellre vill se. Det ja, så jag vet liksom vad jag ska göra. Nu kommer jag förhoppningsvis ladda upp lite oftare. Nu kommer jag ladda upp typ mest antal spelvideos. Ska ni gärna säga då vad ni tycker om det, om ni tycker jag ska lägga upp min spelvideos eller göra kortfilm också, eller bara spelvideos eller kort, eller några kortfilmer också. Och jag vet inte riktigt hur långa de här, jag vet inte om jag kommer nog inte klippa så jättemycket de här videorna, inte speciellt inte de här tror jag inte. I de här videosarna, eftersom det är, jag vet inte, det känns konstigt för mig. Eller ja, jag kommer klippa liksom bara en sekund, jag kommer klippa en lite kanske, eller kanske en timelapse, så jag kommer inte klippa så mycket. Och de här videosarna, alltså jag vet inte riktigt hur lång tid det här kommer ta, den här videon, det här kanske tar köra, eller jag vet inte riktigt. Vi får se helt enkelt. Nu tror jag tog fel jobb, så den här var typ dubbelt så lång. Det är inte så mycket att göra egentligen. Så jag vet inte riktigt hur lång den här videon kommer bli. Jag tror inte den kommer bli mer än 20 minuter. Vad heter det? Som sagt, jag hoppas vi kommer, jag kommer kunna lägga upp mycket spelvideos nu, för nu har jag en dator och ja, det är mycket lättare att spela in på dator då. Man kan spela in längre, så mycket längre, alltså man kan spela in längre eller man kan spela in längre som helst typ, tror jag. Plus att jag kan spela mer spel. Jag har inte många spel. Jag hade inte så många spel på Xbox som var så roliga egentligen. Jag körde på Fortnite, Fortnite så kul egentligen. Men ja, nu finns det lite mer spel att välja på. De spel jag har just nu är ju då Roblox, Minecraft, Euro Truck då det jag spelar nu, Minecraft och CS tror jag det. Jag tror det är alla. Så att ni kan gärna kommentera vilka spel ni typ, ni kanske är topp 3, topp 10, topp 3 eller någonting. Vilka spel ni tycker, de spelen ni tycker jag ska spela mest eller bara spela typ. Jag kommer inte antar att spela mitt spel, men de tre spel ni vill att jag ska lägga upp mest på liksom, kan ni gärna kommentera.
Själv känner jag att Euro Truck är väldigt roligt. Jag tycker att det ska vara på nummer... Eller jag tycker att jag, om jag skulle få välja skulle jag vara Euro Truck. Typ kanske. Alltså, jag vet inte om jag skulle ta att... Om det var topp 5 eller om det var topp 4. Om det, ja, då hade jag tagit CSGO eller CS... det här då, det här spelet. Roblox, Minecraft, ja det är typ de. Ja, de har det lite bra. Men ja, ni tycker inte fotboll är kul heller? Vad fan? Fan? Okej. Jag låter som en sån här pro-epic lastbilschaufför. Så väldigt jag med lastbil. Det är en arbetsmiljö tror jag. Åh jävlar, nu körde jag på trottoaren. Och nu körde jag mot rött också. Körde jag mot rött. Allt det där, för mycket pengar fick jag. 37 000. Ja, nu är 500k här. Men det var allt för den här videon. Ja, det var nog en typ uppdateringsvideo, man säger. Bara att jag har kommit tillbaka nu och kommer ladda upp oftare. Så glöm inte till videon som jag sa, prenumerera. Så, ha det, så syns i nästa video. Ha det gött. Hej då.